Hejsan allihopa! Idag tänkte jag visa upp 5 stycken olika Milwaukee-verktyg som jag har visat under de senaste dagarna här nu. Och jag tänkte bara prata lite om dem, så jag tänker inte börja såga och härja med dem här nu. Men jag tänkte prata om dem lite en gång till och berätta varför jag tycker dessa är de viktigaste för mig just i den här serien, för detta är M-tool. När det kommer till verktyg, sådana här elverktyg, så är det så att då har jag alltså viss grej som jag känner att jag behöver ha bara för att liksom kunna utföra det jobbet jag tänker göra. Och då är det så att den viktigaste maskinen jag har, det är skruvdragaren tycker jag. Den är framförallt den viktigaste. Och när jag väljer en skruvdragare så ska den sitta bra i handen. Den ska inte väga speciellt mycket. Så därför framförallt använder jag 12 volt. Jag föredrar 12 volt av den anledningen. Jag har 18 volt också, men jag tycker att 18 volten är alldeles för tung att jobba med. Och så har du den här bälteshållaren i dessa små maskiner som du kan hänga den i arbetsbältet eller i byxorna. Och då slipper du att ställa från den maskinen varje gång du ska göra någonting. Så därför tycker jag att 12 volten är utmärkt för det. Sen är det så med att Milwaukee ligger ju i framkant när det kommer med detta. Med de här små verktygen, med de här med 12 volt. Så du får ut väldigt mycket kraft igenom alltså varje maskin av anledningen att de har lyckats med det. Och då får man ju, du har ju borrläge på den, du har metallsjuk, du har allting som 18 voltan har i 12 volt. Och den väger inte speciellt mycket, den här maskinen. Den har bra handtag. Så därför tycker jag den här är en av de bästa och viktigaste verktygen som man kan ha i verktygslådan. Det är skruvdragaren. Och helst ska den vara liten och smidig kan jag tycka. Sen är det så att nästa verktyg är ju faktiskt sticksågen. Den använder du också väldigt mycket. Och det här är också 12 volt. Den är väldigt lätt att jobba med. Väger inte heller speciellt mycket. Har många reglage. Maskinen i sig är, som jag sa innan, väldigt smidig. Och därför, av anledningen att den är smidig, så är det lätt att ta den med sig. Den är en stor klumpig och batteriet håller rätt så länge om man har 6 amperes batteri som jag har på den här maskinen. Så att därför tycker jag den här också är viktig att ha. Om man ska typ kapa skivor och sånt så är den väldigt, väldigt bra till det. Så det är viktigt att ha den. Jag tycker det i alla fall. Och sen är det multimaskinen. Det är också ett verktyg som inte har, alltså som inte många har hemma, men när man väl har köpt ett multimaskin så kan man inte leva utan den. Så är det. Innan jag hade en sån här så visste inte jag riktigt vad det var för någonting. Och när jag väl fick tag i den här maskinen så kan man inte vara utan den. Så är det. I och med att du kan använda den så mycket olika. Du kan ha den som slipmaskin, du kan ha den som och ta bort kakelfog. Alltså man kan göra så himla mycket med multimaskiner så att den är väldigt viktig att ha i verktygslådan. Sen har vi även slagskruvdragaren. Och det är också, jag har också valt den i 12 volt av anledningen att den är liten och smidig. Nu slår jag i franska bult till exempel. Så är den en stor hjälp, för du behöver inte förborra hålen för franska bult. Du behöver inte liksom stå med så här spärrnyckel och liksom skruva in dem på hand varenda bult när du ska bygga staket eller vad du nu ska göra som du har franska bult till exempel. Det är en stor fördel, det underlättar jobbet jättemycket. Att bara kunna sätta den här och bara köra fast det, sen är det klart. Det är likadant om du ska ha sitta hjuldäcken på bilen till exempel för hårt. Så kanske den här lyckas att ta väck det också. Så det finns ju 18 volt också i denna. Men jag tycker den är för stor och klumpig. Så därför valde jag 12 volt. För det enda målet jag använder den till så funkar den gott och väl. Så har du då tigersågen i 12 volt. Det här är deras nya 12 volt-serie och den som är väldigt, väldigt, väldigt kraftfull. De har en tidigare modell innan denna
som jag också har, men den var lite, alltså den är väldigt, den var inte lika bra som den. Den är väldigt slö och damm. Du kan inte kapa i tjockare material med den. För börjar du kapa i typ tjock trä eller så, så får du problem att komma igenom, tar lång tid. Däremot att kapa typ avloppsrör eller kopparrör eller så, det gick jättebra. Den gamla också. Men den här kan du även kapa alltså, i reglar och sånt. Det kunde du inte med den gamla. Det gick ju, men det tog en jäkla tid. Så här är då de fem verktygen som jag tycker är rätt viktiga att ha. Nu är det här då 12-volt-serien som jag sa innan. Jag har grejer även i 18-volt som jag använder också väldigt mycket. Jag tänkte visa upp dem i en annan video. Nästa projekt och nästa grej jag tänker visa er i nästkommande video, det är hur man bygger ett staket. Det kommer göras i ganska lång tid innan den filmen ligger ute. Men jag kommer förhoppningsvis börja på projektet redan imorgon. Och sen så kommer efter helgen kanske den ligger ute på YouTube. Det är inte säkert, men kanske. Och då får ni se hur man bygger staket. Hur jag bygger staket. Eller hur jag tycker man ska bygga staket. Och sen så vilka verktyg du ska använda för att få det bästa resultatet. Och vad det är för material du ska använda när du bygger ett sånt staket. Jag har inte så mycket mer att säga där. Men glöm inte att prenumerera på kanalen och gilla detta inlägget. Så kom upp en ny video inom några dagar med hur man bygger ett staket. Tack så mycket för mig.